There's a lot of different people, a lot of different stories. And when you ask it no. Alltså tanken med det här syskonlägret är att syskonen som kommer hit och får träffa andra som faktiskt är i en likadan situation. Alla vi är syskon till barn som har något typ av handikapp och en diagnos. Så se hur de lyfts under veckan, det är helt otroligt. Så vårt samarbete i Göteborgsvärdet är jätteviktigt och vi är jättestolta och glada över det. Det blir en alldeles speciell gemenskap de emellan som är svår att ta på. Man får nya vänner som förstår. Man kan prata med folk som känner likadant som en själv och de vuxna förstår. Och det är det som jag tror det här läget betyder mest för ungdomarna. Det är mötet dem emellan. Man känner sig inte ensam i sin situation längre. Om det är syskon till någon så kan du känna sig bortglömd. Det är ingen som tänker på dig utan bara alltså, den som är sjuk. Och det är viktigt att prata ut med någon och så här, att alltså, bli sedd och, alltså, som syskon. Kanske inte låter mycket för en vanlig, men 5 dagar för de här syskonen kan vara början och start på något helt nytt. Jag tycker också att det är att få träffa andra syskon. Ja, det var det bästa. Och därför ska man springa på Ågrens. Hjälper ju en människa som man inte känner. Och bygger upp en vänskapsrelation som man inte visste att det kunde ske liksom.